Jag ska inte sticka under stol med att jag är MFF, alltså Malmö FF-fan. Och på 90-talet så sågs den man ni ska träffa nu som Malmö FFs nästa stora stjärna. Men en viss Zlatan och den här missade straffen gjorde att ödet ville lite annorlunda. Nu kommer Tony Flygare med sin historia. En historia om kompisen Zlatan, misslyckande men också revanschlusta. Välkommen Tony. Tack. Kul att se dig. Tack så jättemycket. Ja, för mig som MFF så känner jag väl till dig och du hade en given framtid kan man säga, men den där straffen den har en slags symbolvärde på att det inte blev som det skulle bli helt enkelt. Nej, precis. Och det som själv Zlatan har beskrivit i sin bok, det blev ju en symbolisk grej, den här straffmissen. Mm. Och visst, och jag måste hålla med också, den här straffmissen blev också väldigt symbolisk för min egen del. Då vill jag säga att det var det avgörande då Zlatan klev av mig och jag klev av rampljuset samtidigt också. Mm. Det här var mot Halmstad. Vilket år var det? Det var det året ni åkte ur Allsvenskan. Ja, precis. Kan det vara 99? Ja, du kliver fram där och du brukade göra mål. Brukade alltid göra mål, ja. Men inte just där. Nej. Men du Tony, hur kom du på att skriva den här boken då? Om du vill ge synen på ditt liv. Alltså jag har ju tänkt igenom och grubblat och gått igenom mitt liv väldigt mycket. Och jag kände att jag kom till en viss stadie här i livet. Jag kände exakt mognad att skriva boken också. Samtidigt så kom en underbar författare, en kille, och var med och tog fram mig och hjälpte till att göra den här fantastiska boken. Mm. Du och Zlatan växte upp nästgårds kan man säga och han var ett år yngre än dig va? Precis. Ja. Nej, lika gamla. Ni är lika gamla, ja. Lika gamla. Ni spelade dag och natt, tränade, precis. Och tävlade i precis allting. Ja. Men ni träffades, där ser vi bilder, ni träffades redan på hemspråksundervisningen. Och man kan säga att det var där tävlingen började. Det var så? Det började redan där. Och Zlatan är till vänster där va? Precis. Och du är till höger. Ja. Det stämmer. Och det var, och det blev det uppstod kompistycke redan från början eller? Ja, det blev det. Vi var de enda två eleverna på under hemspråksundervisningen. Och vi var helt vilda redan som vi var på den tiden. Vi var tvungna hela tiden att avreagera oss på något sätt. Så det gick inte att ha en normal undervisning. Så istället så satte han ett tv-spel till oss och det var där det här började. Kunde jag känna om jag blickar tillbaka. Och ni tävlade om allt? Exakt, allting. Till och med vem som kunde äta mest? Ja, det var bara ett exempel som jag sa med det. Det kunde vara allt från fotboll, cykla till att sätta en trepoängare i basket. Det var allt möjligt helt enkelt. Mm. Och du var den som, skriver du själv i alla fall, att du Zlatan såg upp till dig. För du var lite före i utvecklingen. Ja, det stämmer helt och hållet. Men som Zlatan själv beskriver i sin bok, jag umgicks väldigt mycket med en kille som heter Tony Flygare. Det var mycket Tony, wow, kolla honom, vilken spelare. Mm. Och det sista, jag såg åt mig kunskap om mig då. Mm. Så. Men alltså, hur länge, så att säga, var... Den här straffen såg vi då, va? Och det sa du själv att det var kanske där han flög vidare så att säga. Men märkte du redan från början att han också var en grym talang, liksom, att han kunde gå långt och så? Jag ska vara helt ärlig och säga, jag kände den enda som kunde hota mig och flösa mig i nacken. Mm. Det var min tvillingbror, som jag kunde säga på den tiden, Zlatan. Mm. Och han såg ju mig, han studerade mig, han var reserv på den tiden och det är då jag började fatta i efterhand. Aha, det var där han menade, det är där jag såg åt mig kunskap. Så jag förstod det långt, långt senare. Men kan du se grejer idag som ni höll på med då? Eller kan du se ett beteende idag som du såg redan då i honom? Zlatans teknik och allt det här, det är hans grej. Men jag kan se gestikulerandet, agerandet på fotbollsplanet. Det är där jag kan känna igen mig. Vissa mål också som jag gjorde innan. Jag gjorde inte de vackraste målen, men jag ville hela tiden få Zlatan att stå. Det viktigaste är att göra mål. Ditt namn, dagen efter i tidningen. Det är det som gäller. En anfallare ska göra mål. Och du hade ett fokus. Det var så här. Det var att bli proffs. Landslaget och proffs. Vi har en bild från pojklandslaget här förresten också vi ska visa. Där du och Zlatan och jag ser Andreas Isaksson och jag ser Johan Elmander. Zlatan står till höger om tränaren där va? Nej, det är inte Zlatan. Nej, för till vänster, förlåt. Nej, han är inte med alls då. Nej, han är inte med där, förlåt. Nej. Trodde han var med där. Ber om ursäkt. Var är du Tony då? Jag är längst upp till höger. Där är du, ja. Precis. Fin bild. Ja. Men du, sen hände någonting. Alltså, hur hanterar du då när det inte blev du som blev stjärnan och gick vidare? Alltså, för min egen del så tyckte jag det var väldigt synd eftersom jag vet att när vi spelade Malmö FF så fanns det två positioner uppe i anfallet. Mm.
Och jag börjar förstå efter straffen att Zlatan började blomma ut. Zlatan fick ett annat självförtroende. Det började tros mycket på honom. Han kom i det här rampljuset att hon är flygare var. Han kände att jag var här för att stanna. Men då kände jag, men då ska jag bara ta en plats sidan om honom. Mm. Så ska folket få säga att wow, det här kan bli något stort i framtiden. Men så blev det inte. Nej. Och du mådde väldigt dåligt under många år framöver sen. Ja, jag mådde dåligt, men mest dåligt mådde jag när jag spelade och var inne i en vild period och gjorde galna saker tidigare i mitt liv. Men där ville jag känna att det var som jobbigt. Men jag försökte hela tiden komma tillbaka och lyckas inom fotbollen och försörja mig på fotbollen. Men efter tiden i MFF så kände jag att jag tappade kontinuitet. Jag gjorde stora avbrott, jag gick upp i vikt och jag hamnade i spelmissbruk också till inte i början, lite senare, men det var då hade jag redan lagt skorna på hyllan. Det var 25 eller 26, då kände jag att ljumsken håller inte. Men jag försökte ändå kämpa mig vägen tillbaka och jag glömmer aldrig när jag var i Ajax Farmaklubb i Belgien och där det gick otroligt bra för mig. Och jag hade inte pratat med Zlatan och Zlatan ringer till mig. Vad fan är du i Belgien? Så jag är i Belgien. Jag är här i er farmaklubb Ajax då. Så vad gör du där? Jag är här och tar en plats och skriver ett kontrakt. Ja, okej, du måste komma och hälsa på mig i Amsterdam. Ja, jag kommer. Jag bara, ska bara fixa lite saker här så kommer jag. Så jag gav inte upp drömmen. Det var där, då jag tror jag var 1920. Jag försökte hela tiden. Har ni träffats? Nej, vi har inte träffats på 13 år. Mm. Och sist vi sågs det var inne på NK. Vad tror du han tycker om att du skriver? Tror du att han kan tycka att du profiterar på något sätt? Att du tar upp mycket av hans i relation och liksom att det hjälper till att sälja en bok? Eller vad tror du att han utlämnar en del av det ni gjorde när ni var mindre och sådär? Min personliga känsla är att han har stor respekt för mig som människa. Mm. Och som fotbollsspelare i grund och botten. Så jag tror Zlatan har en stor respekt för mig när det gäller den biten. Sen samtidigt vet jag inte hur han kan reagera. Vi har inte träffats på 13 år. Skulle du vilja träffa honom då? Absolut, skulle jag vilja träffa honom och ge honom en stor kram. Ja. Du Tony, innan vi slutar bara, det här är ju också en historia som ska ge föräldrar lite grann. Lite stöd och råd. Om man inte hamnar högt uppe trots att föräldrarna vill det. För det finns ju många föräldrar som står och skriker. Precis. Det är en sån historia också. Ja. Nej, men det känner jag och Zlatan igen när vi var små. När vi började spela i Balkan tillsammans. Föräldrar var engagerade. De skrek. Och jag har inte varit och tittat på så mycket ungdomsfotboll idag. Men jag kan se och höra att föräldrarna är mycket engagerade. De hoppas. De tror att de Zlatan har satt ribban väldigt högt. Mm. Men samtidigt ska alla vara införstådda med att Zlatan är en på miljarden. Mm. Den här boken kommer ge en upplevelse och en berättelse där vi inte hade föräldrar som kom på våra matcher och skrek redan i 7 års ålder. Utan han och jag, vi triggade varandra och det var det som gjorde honom till den här spelaren när han är idag. Idag är du tillbaka, mår bra igen och du jobbar som inom skolan och så vidare. Mm. Det var jättekul att träffa dig och tack, jag är glad för din skull att du har kommit på rätt fot i livet igen. Tack så jättemycket. Tony Flyger, alltså en legendar i Malmö FF-sammanhang.